Tjenare, det är jag igen. Det är brevbäraren från Postnord som håller på här med att dela ut brev. Och här har vi ett brev igen från vår eminenta brevskrivare Florian. Brev från Florian till alla Hasse. Nej, brev från Florian till alla på Hasses kanal, så ska det vara. Och titeln låter... Svenska arbetare, er frihet är nära. Det låter väl bra. Då kör vi. Kasta ej bort din röst på riksdagspartierna. Rösta för friheten. I ärlig kamp för frihet och fosterjord lär känna direktdemokrati. Den nya världsåskådningen som vill förena alla svenskar. Handens och hjärnans arbete till kamp för nationell frihet och social rättvisa. Idag står vi här som stolta medborgare i detta vackra land, Sverige. Ett land som har en rik historia av mod, beslutsamhet och gemenskap. Men samtidigt står vi inför en tid av utmaningar och tvivelaktiga beslut. Våra förfäder kämpade för vår frihet och rättvisa. De stod upp mot övermakten och visade att ingenting är viktigare än att värna våra kära fädernesland, konungariket Sverige. Vår suveränitet och välfärd har sedan urminnes tider varit orubbliga pelare i det gamla folkhemmet som vi en gång varit. Men var är vår regering nu? Frågetecken. Var är det beslutsfattare som ska stå upp för vårt folk och våra värderingar? Frågetecken. Var är Åkesson och Tidöavtalet? Frågetecken. Vi ser hur våra gränser blir allt mer öppna. Utan ordentliga kontroller. Vi ser hur våra traditioner och vår kultur ifrågasätts och hånas av främmande makter. Vi ser hur våra äldre som byggt upp landet kämpar med näbbar och klor för att få det gå ihop i vardagen. Medan det som styr vårt land inte verkar förstå folkets svårigheter. Sanningen är den att vårt förtroende har utmattats av det som har suttit vid makten och ingått avtal som påstås vara till vårt lands bästa. Lögner och skam har blivit tydliga i skuggan av deras ord. Lögner som har krossat hoppet om en bättre framtid. Lögner som har kompromissat med vår identitet och våra medborgerliga rättigheter. Vårt folk har blivit förförda av retoriken om gemenskap och solidaritet, medan verkligheten visar på svek och bristande transparens. Men vi är inte blinda för sanningen. Vi är inte beredda att acceptera lögner som en del av det politiska spelet. Vi är medvetna om att sanning kan vara smärtsam. Men vi vägrar att låta den döljas bakom vackra fraser och tomma löften. Själv glömmer jag aldrig när Hultqvist stolt sa i tv: jag kommer aldrig att medverka till ett NATO-medlemskap. Det har jag också sett och hört. Det är dags att stå upp för sanningen och för vår nations bästa intressen. Vi är inte en majorinett i händerna på det som tror att de kan forma vår framtid utan att lyssna på våra röster. Vi är medborgare som är beredda att kämpa för vårt rätt att ifrågasätta och kräva ansvar från de som har makten. Det är vår rättighet som medborgare att ifrågasätta dem som har makten. Det är vår plikt att kräva öppenhet, ansvar och stark vision för vårt land. Vi har rätt att kräva beslut som främjar vår nation. Genom knapptryckarna har vi makten att direkt påverka beslut som rör vårt land och vårt folk. Vi kan uttrycka våra åsikter, stödja de frågor som ligger oss varmt om hjärtat och tillsammans forma vår framtid. Men med denna frihet kommer också ett ansvar.
Vi måste vara medvetna om vårt inflytande och använda det klokt. Vi måste vara öppna för dialog och förståelse gentemot våra medborgare. Genom knapptryckarna och genom att utöva vår rätt till direkt demokrati visar vi även att vi inte bara tar del av beslutsprocessen utan att vi också bär ansvaret för vårt lands riktning. Så kära medborgare, låt oss stå enade och vara strävan att forma Sveriges framtid genom knapptryckarnas kraft. Ja, det var detta brevet som vår eminenta Florian har skrivit. Ja, jag får säga att det är ett fantastiskt brev. Alltså det är helt sanslöst. Vilket bra brev. Och jag hoppas att folk tar till sig detta och lyssnar nu. Och vaknar framför allt. Jag bugar och tackar dig Florian för detta brevet. Och önskar dig fortsatt fin torsdagskväll. Tjingeling från Skellefteå i Angered.